Johan Nilsson heter jag och har arbetat med stråtak i 20 år ungefär och lärt mig av min far Sten Nilsson nere i Laholm där jag själv också bor nu. Så dels har jag varit egen företagare och sysslat med stråtak och numera är jag ordförande i Svenska Stråtaktäckarföreningen med sina 14 medlemsföretag, en liten bransch. Och jag är också blivande huvudlärare i den YH-utbildning till stråtaktäckare som kommer igång nu i september. Som alltså finns, går att söka till i detta nu fram till 15 maj. Så jag kommer in på det i slutet igen. Men vi börjar ju då med att blicka bakåt i tiden. Stråtak är förmodligen det äldsta taktyp som vi människor använt oss av. Man kan slå ner nästan var som helst på jorden och så finns det en stråtakstradition. Just det här fotot är från Skottland. Och här gör vi nedslag i Kamerun. Precis vilket stråtyp det är här kan jag inte säga. Det har ju använts såklart alla möjliga olika slags strån beroende på vad man har haft tillgängligt på den plats där man har bott. Här har vi Indonesien. Så här kan det också se ut. Och Tibet. Lite skiftande teknik, mer som mattor. Med sina kärvar där ser man samlade. Det känner vi igen från vår tradition också, hur man samlar ihop materialet. Så stråtaket är sannolikt ingen ny företeelse för oss människor. För svensk del, man kan väl säga från medeltiden och fram till 1700-talet, nästan 1800-talet, så var ju stråtaket helt dominerande som taktyp. Och då i absolut majoritet halmen, råghalmen, som fanns som en restprodukt på gården i bondesamhället. Man odlade sin råg, man stod inne och tröskade rågen och stråna fanns där som en restprodukt. Och användes då till taken bland annat. Och det ser man på det här fotot, mycket representativt. Då ser man ett äldre parti och ett lite nyare parti. Så för det året som man tröskade fick man fram en viss mängd. Så tittade man på sina tak, var är det som sämst? Då byter vi ut där. Så att ha olika, ett lapptäcke av olika tidsåldrar kan man säga på gården var en konsekvens av hur man levde och hur man tog hand om sina byggnader och skötte sina tak. Och det är någonting som vi vill se i Sverige när vi jobbar med antikvariska miljöer och hembygdsgårdar och liknande. Då vill vi gärna slå ett slag för att inte byta ut hela tak på en gång. Och Sverige har ju också en stor variation av tekniker kan man säga. Det finns många regionala variationer. Givetvis beroende på de förutsättningar man haft på platsen och vilka material man har haft tillgång till. Så just det här är obundna tak uppifrån Mellansverige. Och där lägger man märke till att det är slanor som går från nocken ända ner till takfoten för att hålla stråna på plats. Och också en horisontell slana som tynger ner. Så de här stråna, den här halmen ligger alltså inte bunden utan den ligger
belastad istället med trän uppe på. Och när man läser i litteratur, gammal litteratur, så beskrivs det som att i södra Sverige där det var ont om virke, där var man tvungen att använda vindtaket. Alltså det som har kommit att bli det absolut dominerande nu för tiden, där vi binder fast stråna. Men det beskrivs i litteraturen som en, vad ska man säga, att man var tyvärr tvungen att använda bindtaket istället för den obundna varianten. Här har vi några exempel till. Men kanske den stråtaket i Sverige har kommit att associeras främst med Skåne. Det är där det har levt kvar. Det här är från Ven utanför Landskrona. Och där har vi en modernare bild på en riktigt klassisk skånsk korsvirkeslänga som får nytt tak. Och det här är privatbostad, sommarställe. Man kan lägga märke till att det finns inget undertak utan det finns bara läkten. Så stråtaket är ju ett fantastiskt takmaterial på det sättet att det är väldigt anspråkslöst vad gäller konstruktion. Väldigt enkla läkten, behöver inte vara rakt och slätt. Och du får ett tätt, lika tätt tak ändå. Så det man kan säga är ett krav för vasstaket är att det finns en viss lutning. Det får inte bli för flakt. Man vill gärna ha 45 grader, man kan gå ner till 30 i partier. Så vår lilla värld, vi stråtaktäckare, vi lever ju idag på att både restaurera och jobba i den antikvariska sektorn med att ta hand om det byggnadskultur som vi finns, de museibyggnader. Det här är Åkraberg utanför Varberg, alltså byggnadsminne, en mesulalada som får nytt tak en bit av. De flesta taktäckare jobbar både inom museisektorn och med omläggning av befintliga och i viss mån nyproduktion också. Och då kan det vara krav på material. Här är ett byggnadsminne, då är det i det här fallet krav på att använda just halm eftersom det har varit traditionen. Och genom historien så har ju kanske vass varit väldigt mer använt längre tillbaks. Och sen som jag var inne på, när det i bondesamhället, när man odlade sin råg, då var halmen ett material som fanns tillgängligt. Och sen när vi närmar oss 1900-talet så kom nya tröskmetoder in som slog sönder stråna. Samtidigt en materialrevolution som fasade ut stråtaket. Och en brandskydds. Halmtaket är ju ett brandfarligt tak. Så de nya materialen tog över. Och från Danmark kan man läsa att från att ha varit det helt dominerande, alltså vi pratar 97-98% av alla tak i Danmark, stråtak i mitten av 1700-talet. Till mitten av 1900-talet så är vi nere på nu är vi 1% i danska tak. Och det säger ju vi i dagens läge är väldigt mycket. Över 1% av danska tak är stråtak. Vart hundrade hus. Men så stråtaket är en teknik som vi precis bara i förrgår slutade med i ett historiskt perspektiv. Och har ersatt med nya takmaterial. Och som levt vidare bland några hantverkare här och där. I Sverige och
till exempel. Sen är det vissa länder som har då återupptagit stråtaket inom modern produktion, som jag ska komma in på också. Det här är en ny produktion i Sverige, byggdes förra året i Morup, västkusten, utanför Falkenberg. Vass. Och på ryggning där kallar vi den toppen. Det finns ju såklart många namn, munning hör man ibland. Och det finns många, så är det alltid med byggnadsvård. Det finns så många termer för olika detaljer och verktyg och sådär. Men ryggning säger vi oftast. Och här har vi valt tång. Och det är också en detalj på huset som har varit stor variation. Beroende på vad man återigen vad man har haft tillgång till. Och där har ju den skånska den här löshalm och ryggaträn som ligger kors över blivit den som kommit och som de flesta associerar med ett stråtak. Men vi vill gärna se att man återupptar man jobbar för en mångfald där och tar in både traditionella metoder och nya metoder också. Man kan ju säga så att man hör ofta att just ryggningen är den svagaste punkten på taket, vilket den på ett sätt och vis är, men den var svagast på det sätt att inne i taket så fanns det då förr i tiden hasselkäppar eller andra träkäppar som är inbakade i taket hela vägen upp var 25 eller var 30 centimeter. Och de håller helt enkelt stråna på plats. Längst upp så kommer det ju inga nya strån som skyddar den sista hasselkäppen. Och då la man då en ryggning av något material. Men ofta har det materialet varit haft kortare livslängd än halmen eller vassen. Så därav så har man behövt se efter ryggningen oftare för att skydda den hasselkäppen. När vi pratar nyproduktion så använder vi ofta stålstav och rostfri järnstav och rostfri ståltråd. Så där är inte den svaga punkten som det har varit historiskt. Men som sagt, när vi jobbar i nu för tiden så kan vi både jobba historiskt i historiska miljöer eller antikvariska miljöer och i nyproduktion. Nu är vi i Vallby friluftsmuseum i Västerås. Och där är det först vass och sen halm. Det är ett obundet tak. Först så lägger vi ett par bind med vassen. Den här vassen skulle fanns där i ladan. Jag vet, okänt ursprung. Men jag skulle säga ingen stråtaktäckare skulle vilja ta den där vassen för den är alldeles för krokig och grov och svårjobbad. Men här i en museikontext så har ju den mycket högre autenticitet och passar mycket mycket bättre än att man ska köpa en alldeles perfekt kvalitetsprodukt från Polen eller Nederländerna eller Kina som vi också köper vass ifrån. Inte jag, men det är mycket vass som kommer från Kina. Så det är intressant när man jobbar i såna här miljöer att försöka välja material som matchar kontexten och det arbete man gör. Så här ser vi hasselkäpparna som döljs inne i stråtaket. Och här, på det här taket så binds då hasselkäpparna runt binds hasselkäpparna med björkvideorna som ligger till vänster i bild. Som man då vrider först för att den här unga björken ska bli ett snöre. Man vrider dem för att fibrerna ska säras från varandra och då kan du tvinna den och använda den som en snörstump. Det är ju den absolut enklaste snörstump du kan få fatt i om du behöver. Så går du ut och tar en ung björk och så vrider man den med en viss teknik. Så
kan du binda med den. Och det har lagt massor med halmtak med björkvideo genom historien. Och sen när vassen är på plats, då börjar vi med halmen. Råghalmen. Och det får man frågan också, går det att få fatt i råghalm nu för tiden? Och det svaret är väl ja. Vi har en odlare kvar i Sverige som till mesta dels använder den själv i Arén nere i Skåne. Men vi har också en produktion i Lettland. En lettisk Janis, som en kollega och vän, han gick i lära hos oss, började lägga tak och förstod och halm. Har en bekant i Lettland som har ett stort bageri och bakar jättegott rågbröd och har 300 hektar ekologisk råg. Så då så har Janis i ordning ställt en takhalmsproduktion. Så han hugger råg. Han slipper så, utan det gör ju bagaren. Han hugger rågen, specialtröskar den så att stråna bibehålls. Ger tillbaks rågen till bagaren och så paketerar han och exporterar det till främst till Sverige. Så vi kan täcka tak. Så det är en fantastisk insats för våra kulturbyggnader här. Halmtak. Och här ligger den, här ser vi då hur halmen inte har någon hasselkäpp, utan här ligger det bara löst. Och det kanske är de 40 taktäckare, eller 45, det är svårt att veta precis hur många vi är i Sverige. Vi kanske är 40-45 täckare i Sverige, så kanske det är 2-3 som tackar ja till sånt här jobb. Så vi har ju en jättebrist på taktäckare i Sverige, och ännu mer brist på dem med specialkompetenser för olika regionala variationer. Här ännu ett tak. Här ser man hur stråtak lämpar sig så bra för kupor eller svängda former. Eller behöver inte alls vara slätt och rakt. Och här ser man då hasselkäppen, och här är också återigen björkvideor som klämmer fast stråna. Ja, nu kom de lite i omvänd ordning. Det här är slutresultatet av det obundna taket vi just såg. Ja, tiden springer här. Jag vill ju visa massa. Jag springer lite snabbt förbi. Det här är ny. Det är också intressant med nyproduktion där kunden vill ha det. Där man vill fånga upp i traditionen av att ta tillvara lokala material. En fiskbod utanför Nyköping. Som ville ha stråtak. Så där, vi använder hasselkäppar. Man behöver inte använda järnstav bara för att det är nyproduktion. Det är kul att baka in i taket en liten flaskpost. Så när en gång i framtiden så är det någon som river taket och kan få reda på vem man var som la taket. Sånt där tycker man ju väldigt kul själv att hitta. Precis vid strandkanten så var det massa tång som flyter till land. Så det lägger vi på nocken här som en improviserad lokal variation. Och granslanen i det här fallet som håller det på plats. Och lite engrenar också inpregat för att det ska ligga på plats. Men nu kastar vi oss in i framtiden, eller nutiden. Och de här taktäckarfarbröderna kanske inte kunde tänka sig att deras hantverk skulle komma att bli högst relevant i den gröna omställning som vi nu är mitt uppe i. Med, och också bli för arkitekterna en ett spännande material att jobba med. Det här är en dansk byggnad. Sån här havscenter. Spektakulär. Och en arkitektdröm har jag förstått det som, att få skapa en så estetisk byggnad. Och det är ju strå överallt där i fasaderna och taket då såklart.
Och de två länder som i Europa som kommit längst med att ta in stråtaket i byggindustrin, så är det Danmark och Nederländerna. Nederländerna har hållit på i 40 år och lagt stråtak, då vasstak pratar vi, i detaljplanerat område och använder det som en takteknik. Och även som fasader då, tak och fasader. Och den stora, den nyckelfaktorn som gjorde det här möjligt var att de kan få det ett brandsäkert stråtak. Och det har att göra med till stor del att man lägger utan luftspalt. Stråna ligger klossan, en slät yta. Och då får du inte alls den skorstenseffekt vid en eventuell brand. Och brandmyndigheterna har gett grönt ljus då. Holland och Danmark, och där har de kunnat expandera enormt. Så, som ni ser här, i Danmark är de 400 täckare, mer än 1% av danska tak i stråtak. Och Holland är de 1000 täckare och 2000 nybyggen årligen byggs med stråtak. Så, och här har vi lite variationer på hur modern arkitektur kan se ut. Med strå som sagt, både fasader och tak. Och i fasader, om man pratar livslängd, så säger vi att vasstak ligger minst 30 år. Det kan ligga 50-60 år också. Och fasader har vi ju, där har vi ännu bättre avrinning såklart. Och då pratar vi i alla fall 50 år. Så att stråtaket kan konkurrera med moderna takmaterial. Både vad gäller livslängd och vad gäller pris. Man kan också säga att de livscykelanalyser som gjorts, flera stycken, ger samma svar hela tiden. Att det finns inget bättre alternativ i den gröna omställning som vi som byggindustrin håller på att genomgå. Och i Danmark används 50% av stråna som används i Danmark är importerade från Kina. Men även när du tar det från Kina så är det bästa alternativet jämfört i de analyser jämfört med tegel. Så är man ändå bättre. Så det säger mycket om att stråtaget har en otroligt bra grön ska man säga fotavtryck som man pratar om. Och det är också så att på de ställen där det huggs vass så vet vi, gör man det på rätt sätt så ökar man biologisk mångfald. Det syresätter vattnen och det har många, många positiva effekter. Så vi har att göra med en resurs där när vi plockar ut resursen så gynnar vi ekosystemen där. Och vi vill självklart se i Sverige mer skörd, vassskörd. Vi har token i Östergötland som länge har gett oss vass till tak. Men vi vill ju se, utforska många fler platser. Här, hyreshus. Det kanske inte är en sån här byggnad som de flesta svenskar associerar med stråtak. Men det är ju intressant att se. Man kan kombinera med solceller. Och till sist ska jag väl säga, hur är det att jobba som stråtaktäckare? Ja, men det är så här. Härligt. Och det kan också vara så här. Så det är lite blandat. Det här är, ni kanske har sett och åkt förbi Lilla Edet. Så är det en rastarestaurang som ligger längs 45an. Stort, 1500 kvadratmeter vasstak som vi bytte i etapper. Vi gjorde sista etappen nu i mars. Men det här är från förra året. Då vi blev lite överraskade av snö. Det är också intressant med en stråtak på en bensinstation. Och slutligen vill jag då, ja, hurra, eller vad ska jag säga, utropa. Det här är en fantastisk grej som händer i vår lilla värld. Och det är att en yrkeshögskoleutbildning är beviljad till stråtaktäckare. Som nu börjar i på Da Capo i Mariestad, börjar i september.
Den går att söka nu fram till 15 maj. 2 år heltid. Och garanterat jobb kan jag säga. Fantastiskt roligt. Roligt arbete. Det här blir en jättespännande utbildning. Och i den utbildningen så ryms både den antikvariska spåret och nyproduktionsspåret.